Tjena. Lite information till er angående ny öppning på Realmen, den nya som jag öppnade. Vi öppnar den 1 augusti klockan 18.00 kommer vi öppna. Så då är ni välkomna. Glöm inte länken i beskrivningen. Så kommer en liten snutt här efter hur det ser ut just nu. Som ni ser så har vi litet, håller på att bygga ett litet berg. Och kommer det nog väldigt fint till slut. Här nere har vi spån som vi visade upp igår. Med en liten sån här. Den känner ni igen från dessa till. Den vita. Här är vårt sorteringssystem. Och nu ska jag bara göra så här. Så. Här får man betala en diamantblock för att komma in. Så betalar man en diamantblock där så öppnas porten där. Och nu är vi inne i systemet. Och vi har över 500 items i det här systemet. Så här finns det hur mycket som helst. Och ja. Som ni ser. Och där är bara alltså en tiondel av hela systemet som ni ser. Och sen för att komma ut igen så trycker ni bara på knappen där. Så öppnas porten. Och med det så tror jag att ni har fått se det mesta som vi har byggt hittills. Och hoppas ni gillar det ni ser. Vi kommer lägga ut mer videos framöver. Så glöm inte att prenumerera på klockan. Så ses vi nästa video. Hej då!